Vart är ni på väg? Gissa tre gånger. Ja, vi ska... Väck oss när det är dags att åka. Ja, men vi ska ju köra nu. Va? Kan vi skoja imorgon istället? Familjen, lyssna nu. Nej, men... Snälla familjen, lyssna nu. Klockan är 5. Vi måste iväg innan den tunga trafiken kommer ut på vägarna. Kom igen nu. Ja. Rudolf. Ja. I så fall så vill jag köra första biten så jag får sova sen, okej? Okay? Ja, då. Hopp in, Karin. Jag backar ut dig. Jag ställer mig här, så du... Det är fritt nu, Karin. Karin! Ja? Sätt på! Okej. Okay. Backa på! Karin! Ja, vänster! Titta ner! Tack! Tack! Vad säger han för någonting? Jag tror han sa back, mamma. Back? God morgon! God morgon! Jo, fru Gunnarsson, alltså, jag kanske ska påpeka, jag försökte inte stjäla den här för att vi har en egen som i och för sig kommer att vara rätt tom, för vi åker bort på semester, så att det blir lugna gatan nu. Ja, då återstår väl bara för mig att överlämna ett morgonfest.